Maria Forsblom om hånglet med TV4-kollegan, framåt småtimmarna. Folkkära programledaren Maria Forsblom har synts i TV4 länge. Nu berättar hon om gången då hon och en kollega uttryckte sin kärlek till varandra lite extra mycket. Programledaren och journalisten Maria Forsblom, 37, har vi kunnat se i TV4:s Nyhetsmorgon i över 10 år. Men hennes karriär på TV4 började redan 2003 då hon praktiserade som studiovärdinna. Med det sagt har det hunnit bli ett antal jobbfester genom åren, och ett flertal kollegor har kommit att bli goda vänner även privat. När Hent möter henne berättar hon om en kvinnlig kollega som hon kanske kommit lite extra nära. Så pass att de utbytte en liten kyss. Maria Forsblom om kyssen med TV4-kollegan. I ett Hent-segment av den klassiska leken, Jag har aldrig, frågar vi Nyhetsmorgon-profilerna Anders Pilblad, 55, och Maria Forsblom en rad påståenden, vilka de får ta ställning till huruvida de gjort eller inte. Att Anders svarar, ja, på påståendet, jag har aldrig hånglat med en kollega är föga förvånande eftersom han är gift med programledaren för Efter 5, Henrik Alsterdal, 44. Men när Maria med ett fniss sträcker upp ja-skylten till påståendet blir vi förstås väldigt nyfikna. Hånglat kanske är att ta i, men en puss på munnen, säger Maria och fortsätter. Jag och Anna Brolin var på ett bröllop för några år sedan, och då visade vi kvinnlig vänskap med en puss på munnen framåt småtimmarna. Jag tycker så mycket om dig, sa vi till varandra och pussades. Maria Forsblom om kändiscrushen på Niklas Strömstedt. Anna Brolin är inte den första kändisen Maria Forsblom hyst varma känslor för. I samma intervju med Hent fick vi också höra att hon som ung haft en riktig kändiscrush på ingen mindre än Niklas Strömstedt. Det vill säga TV4-kollegan Jenny Strömstedts make. Det är lite roligt eftersom Jenny jobbar här och hon är gift med den personen som jag var lite smygkär i. Det här var dock en typ 10-årig Maria Forsblom. Ännu har hon inte berättat om smygförälskelsen för varken honom eller frugan och tillika kollegan Jenny Strömstedt. Förhoppningsvis reagerar Jenny med glädje. Hon har en väldigt fin man. Men Maria är nog inte sugen på att bli tillsammans med varken Niklas Strömstedt eller Anna Brolin idag. Hon har nämligen sedan 14 år sedan ett förhållande med sambon Emil Hägglöf, 39, som hon har två barn med, sönerna Millien, 8, och Matteo, 5.